Ibland behöver man se saker och ting från lite olika perspektiv för att kunna lösa problem som du träffar på i din utbildning, i samhället eller kanske ditt framtida yrke. Innovationsstödet på högskolan hjälper dig att identifiera problem och träna dig i smarta verktyg för problemlösning. Att ha en innovativ förmåga är någonting som efterfrågas ibland arbetsgivare. Därför har flera av våra utbildningar moment av innovationsträning som rustar dig för kommande arbetsliv. Om du under din studietid kommer på en affärsidé hjälper vi dig med rätt stöd och medel för att kunna bli studententreprenör. Och detta gör vi i samarbete med Kinnova Incubator and Science Park. Vi strävar efter att utbilda Sveriges mest innovativa studenter. Välkomna till innovationsstödet!